Fast med bröd är ju inte så bra här inte. Men nej, inte för mycket bröd. Det är så här på nybakat syrlingsbröd. Så du bakar också nu? Ja. Fan vad grymt. Det är kul. Fan vad grymt. Det är som process. Det är ganska mycket för meditation. Gör du det hemma? Och gör du det hemma då? Ja. Har du köpt såna pizza eller såna baksten? Nej, ja, baksten har jag köpt nu. Köpte det ganska nyss. Och sen så gör man sin syrling liksom som man då får. Och sin lilla kultur där. Det är lite mer. Men då har man det ganska. Det är ingen gäst. Det är bara mjöl och vatten. Mycket bättre. Men det är processen. Så du ska, sen när man gör sin del. Då ska den stå en liten timme och bli del. Sen så kör man. Gör man sin del in i gräskål. Dela in i handbygg. Bara stå i kylen i en plastbunke. I en dimm. Det är lite planering. Man får planera det så här. Okej, man ska göra lite bröd. Måns får man ju göra det.